hör det inte till. Du tycker inte om mig, det har du aldrig gjort. Du är en gammal ängslig gubbe som snart ska dö. Jag kan aldrig skilja på om min hustru gråter äkta eller om hon gråter teater. Du är feg! Ja, det är. Det här livet äcklar mig till kräkningar. Jag heter Eberhard Isak Borg och är 78 år gammal. Jag hade en ungdomskärlek som hette Sara.